Sändningen Studio 4 i Radiohuset Stockholm där vi sänder musikplatsen direkt ifrån. Välkomna alla ni som är här förresten och alla ni som lyssnar på oss där ute, vare sig det på radion eller på webben. Måns, du har ju ett väldigt späckat schema, väldigt mycket att göra och drar från stad till stad. Så. Hur länge kommer den här resan med liksom, turnerandet fortsätta? Liksom? Hur ser framtidsplanen ut? Ja, de är lite ovissa just nu, men nu är det Europa-turné då, fram till mitten av november och sen så drar jag igång en julturné här hemma. Och sen så hoppas jag att det kan bli lite Australien och lite allt möjligt annat också. Men ingenting som är klart än, så vi får se. Du ångar vidare bara. Jag ångar vidare. vi ska lyssna på låten som är nya singeln. Ja, precis. Och du sa innan här, då kan jag visa upp hur man sjunger baklänges. Ja, vi spelade in en video häromdagen till den här låten som kommer ut nästa vecka. Och då var jag tvungen att lära mig hela låten baklänges. Och det tänkte jag, nej men det är inget problem, jag har en bra textsinne, men fy vad svårt det var. Men varför? Nej, för att då, när vi vänder på den så ska mina läppar gå rätt, men allting runt omkring mig kommer gå baklänges. Så det kan bli jäkligt coolt. Ja, ska man göra det lätt för sig? Och refrängen går då. Och i stjärnarna fortsörs rädd ur vänikul, ni vet i alls liv. Du driver med. Det går så. Du får höra en framlänges då. Ta plats igen borta vid.